Hejsan! Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med tydlig och långsam röst. Dessutom har ni bilder som hjälper er att förstå nyheterna bättre. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska, men även hittar ni undertexter på ert hemspråk. Dagens första nyhet. Svårare att resa i Europa. Från och med måndagen den 16 september kommer Tyskland att införa hårdare gränskontroller. De kommer att ordna hårdare gränskontroller för att förhindra flyktingar från att komma in i landet. Många tyskar efterfrågar, det betyder de vill ha, strängare, hårdare regler för flyktingar. Delvis på grund av nyligen inträffad attack i staden Solingen, där 3 personer mördades av en flykting från Syrien. Fler EU-länder såsom Ungern vill också ha hårdare gränskontroller. Experter varnar dock för att sådana kontroller kan skada samarbetet inom EU. Och det är en av EUs viktigaste principer, just det här att det ska vara en fri rörlighet. Att man kan resa fritt inom Schengenområdet, som möjliggör smidiga resor för både människor och företag. Många människor korsar gränserna dagligen. Hårdare kontroller skulle skapa långa köer, säger Martin, expert på universitetet i Berlin. Gerald Knaus, en annan expert, varnar på plattformen Twitter för att om alla resenärer måste kontrolleras kan det innebära slutet för Schengenavtalet. Det är ännu inte klart hur Tysklands nya gränskontroller kommer att genomföras. Men Tyskland har meddelat att det endast ska vara tillfälliga. Alltså de ska inte vara permanenta, inte för alltid, utan bara under en tid. Dagens andra nyhet handlar om att populära dataspel har blivit anmälda. I dataspel som ni kan se här, FIFA, Minecraft, Roblox, kan spelare köpa olika föremål som nya vapen eller kläder för att göra spelet roligare. Dessa köp görs med riktiga pengar. Flera organisationer i Europa anser att spelbolagen inte borde uppmuntra barn att göra sådana köp. Alltså uppmuntra, locka, försöka få barnen till att köpa saker i spelet för riktiga pengar. Nu har 7 företag som utvecklar spelen blivit anmälda till EU. Myndigheten CPC säger: vi vill att de undersöker om det är rätt att locka barn att köpa saker på detta sätt, säger Sinan Akdag från Sveriges konsumenter, en av organisationerna bakom anmälan. Sveriges konsumenter, det är en organisation som har anmält de här spelen. En mamma i Göteborg berättar att hennes 9-åriga barn köpte saker i Roblox för över 2000 kronor. Det är lätt att tro att pengarna i spelet är på låtsas, säger mamman.
Och bara för att få en diskussion, har ni barn som spelar mycket dataspel? Har ni barn som köper saker i spelen? Skriv gärna och kommentera. Nästa nyhet handlar om kebab. Utan eller med sås? Det är frågan. Den 11 september, det är kebabens dag. En dag för alla som vill fira genom att äta en kebab. Kebab har sitt ursprung i området öster om Medelhavet och är egentligen flera olika maträtter. Ordet kebab kommer från det arabiska ordet kabab som betyder grillat kött. Köttet kan vara från nötkreatur, lamm eller kyckling. Döner kebab är en populär variant som kommer från Turkiet, består av ett tjockt spett med kött som snurrar och blir grillat. Ordet döner betyder just att något snurrar. Kocken skär sedan av bitar från köttet och lägger det i ett bröd, vilket är en vanlig typ av kebab även här i Sverige. I Sverige är det vanligt att ha sås på sin kebab. Något många älskar. Men i Turkiet äter man oftast dönerkebab utan sås. Vår fjärde och sista nyhet handlar om nytt förslag om invandrare. Och detta är en fortsättning på en gammal nyhet som nu där kommer mer information om. Regeringen och Sverigedemokraterna vill att fler invandrare ska återvända till sina ursprungsländer. De har redan infört flera strängare regler för invandrare och nu vill de också höja bidraget för de som väljer att lämna Sverige. Politikerna hoppas att detta kan få fler att flytta tillbaka. Idag kan en vuxen som lämnar Sverige få 10 000 kronor i bidrag, men nu föreslås en höjning upp till 350 000 kronor. Men detta är med start från och med 2026. Bidraget är för personer som känner att livet i Sverige inte blev som de förväntat sig. Eller för de som kanske känner sig utanför, säger Johan Forssell, den nya ministern för invandring. Han tillägger att bidraget också kan vara till hjälp för äldre personer som vill återvända till sina ursprungsländer. Jag vill också bara säga att bilden här föreställer inte Johan Forssell, utan om jag tror det är Mikael Billström som är utrikesminister. Men det kan vara fel också. Jag kommer inte ihåg exakt namnet på personen, men det är en person i riksdagen. Förslaget har tidigare fått kritik då det kan få invandrare att känna sig mindre välkomna i Sverige, enligt en expert som undersökt frågan. Österrikes ledare uttrycker stöd för Sveriges hårdare invandringsregler och Sveriges statsminister och invandringsministern har därför blivit inbjudna till Österrike nästa vecka för att diskutera Sveriges invandringspolitik. Och då är vi framme vid helgens väder. Här ser ni en Sverigekarta med vädret för lördagen. Och som ni kan se längst ner i Skåne där jag sitter kan det bli uppemot 19-20 grader och ganska soligt. Lite kallare i Stockholm med mer moln, lite regn på morgonen, men att det blir lite ljusare och soligare framåt eftermiddagen. Det blir också väldigt soligt i de norra delarna av Sverige. Så
Det ser ut till att bli en fin lördag. Ta hand om er, ses vi i nästa film.